Jag kryper nära och lägger på. Det kan göra att det är rätt pussligt att stå ihopkurvad i mitten, för man har, jag trycker ut duken lite, men å andra sidan mycket lättare att veta än det här. Trycker du? Gå med nu Daniel. Vi som har sett en stor applåd, det här med att hålla andan, det är ungefär samma sak. Kom igen nu Love! Där, så ska det se ut. Och han väntar på nedsignal. Kan ni räkna ut? Ja, vi är kropp som är byggt på dramat. Jag kommer över knäna och pressar in höften. Det är samma sak här, att man har en maxtid och gör så många rätt man kan ha på. Det är 15 sekunder kvar. Nova har ett rätt till i kroppen. Man ska vara på kurna i loppet och klippa till. Kom igen nu då! Och nu är det 320 kilo som ska med upp. Kom igen nu då! Och bilen stannar i kvar. Och tiden går. Och då har vi en etta. Och den är godkänd. Jove skruvar upp sju innan. Och två. Kom igen nu då. Och den kommer. Och det är låst på tre. Det går att skruva upp något till. Fördelen med att ha tunga mark i väg är att det... Vi kan slå på så mycket av den här längden så vi skiter att vi har ont i ryggen. Kom igen nu för fan Peter! Kom igen Peter! Är det om? Kom igen då! Åh vad lätt! Sebastian ville att Peter skulle låsa upp det, men han kan inte resa sig mer upp än så. Kom igen nu Svedberg! Det här är riktigt bra på att så jävla ont i ryggen. Och det är 25 sekunder kvar. Svedberg, låsa på. Kom igen nu! Kom nu då Peter! Och det är ett! Och två! Här har vi någon som ska matta Love! Och tre! Och fyra! Kan det bli 11 här? Och fem! Kom igen nu Stissen! Och sex! Kom igen!
7. Du andas lite nu, sen på det igen. Det är så ruskigt mycket effekt i den ryggen. Kom igen nu. Och det är 8. Och då har vi ledningen nu. Kom igen då! Det här är inte som att dra ett vanligt mark på gymmet. Det är andra vinklar och lite andra förutsättningar som ska till. Om man bara förbi knäna så brukar det gå att ta sig upp här. Problemet är att det är inte bara att komma förbi knäna. Kom igen nu! Jag har inte sett Johan på mark tidigare. Jag vet inte riktigt vilken resurs vi har här. Det är nära, det går att låsa in höften. Jag sitter med uppsägar kvar i ryggen, så det gäller att bita tag och hugga på nu. Hjälp Robin nu då, kom igen! Robin har dratt ett rätt och det är väldigt bra om man vill ha poäng. Sannolikheten att få fler poäng ökar drastiskt i och med varje rätt man kan lägga till ovanpå nu. Och där verkar det som det var tomt. Det måste hålla fast i händerna och sen varva upp huvudet allt vad det går. Kom igen nu då! Så mycket adrenalin som möjligt nu. Det är nu du ska komma här. Och två. Och tre. Fyra. Kom igen nu då. Fem. Sex. Det finns nu en åtta där. Nu gäller det att komma ihåg varför man gör det här. Vad har du att gå vidare? Kom igen nu då. Nu går vi upp igen med Sisse. Kom igen! Ola visade på att ha rätt sorts huvud tidigare, så att det är tungt på första rätt och betyder inte att det ska bli många ändå. Kom igen och mata på! Kom igen nu! Kom igen!
Försök återhämta sig nu. Gamla tar med ett rep till. Det är nu det räknas. Nu är det fan för sent. Och det blir en tvåa. Väldigt nära och fint på benen. Exakt, det är bara att flyga på här. Och det är fia och det ser förhållandevis smidigt ut. Ja, jag vet! Torbjörn rätar en kota i taget. Nu kommer då. Höj då! Och skjuter i höften. Det är en väldigt bra teknik att använda när man tar effekt och lyfter ordentligt. Då ska vi ha ett par rep till, då ska vi hjälpa till nu. Kom igen! Är det någon som vill se Johan visa hur man gör nu? Kilo Johan går på trean. Kom igen Johan. Och det är 6-5.